Apelskolan är en F9-skola som ligger i Falkenbergs kommun. Och här jobbar vi med utveckling av språket med stöd av iPads och datorer. Hej på er allihopa! I år 4-5 så arbetar vi med något alldeles fantastiskt roligt. Vi arbetar med textproduktion i valfri genre. Vår tanke är att när man går ut sexan så behärskar man samtliga genrer. Innan vi drar igång med själva skrivprocessen så väljer man först vilken slags text man vill träna sig på att skriva. Utefter det delas sedan grupper in. Sen är det dags för den didaktiska planen. Alla grupper måste skriva ner en sån innan de börjar arbetet. En didaktisk plan tar upp vad, hur, när och vem. När planen är förankrad hos en vuxen så kan gruppen påbörja sitt arbete. Nu tänkte vi berätta lite mer om de olika genrer som för tillfället är igång. Ett par grupper har valt att arbeta med att skriva låttexter. Det som upptäcks här väldigt snabbt är att en låttext är som en berättelse som man sedan lägger instrument till. Man upptäcker också att en låttext ofta upprepar vissa delar, den så kallade refrängen. När texten är färdig så arbetar man vidare med den i programmet GarageBand. Det är ett program där mängder av färdiga instrument finns inspelade. Och man kan även hämta musik från iTunes och spela in ljud själv. Här ser vi ett gäng som håller på med filmproduktion. När man bestämmer sig för att göra en film så måste man självklart skriva ett manus först. När manuset är klart så har dessa killar valt att filma med sina egna telefoner. Ett annat gäng vi har valt att filma med en iPad. Stoffet de samlar på sig skickar de sedan över till iMovie där det redigeras. I iMovie kan man lägga till mängder av effekter. Man kan plocka ljudfiler från iTunes, använda sina egna röster, frysa bilder med mera. Ett annat gäng som är igång valde att arbeta med en blogg. Precis som de andra grupperna fick denna gruppen börja med den didaktiska planen. Och tjejerna här har valt att göra en blogg som handlar om bakning. De har både på fritiden och i skolan tagit foton på när de bakar och sedan skriver de om själva bakverken. För att inte bloggen ska bli så enformig så bygger de även på med andra texter, bland annat om sånt som händer i deras vardag. Gå gärna in på deras blogg och läs och titta på den på nattstad.se. Vi ser klara fördelar med att arbeta på detta sätt. Eleverna själva säger ju att lektionerna blir mycket roligare och engagemanget är på topp.